Svenskt samtal. Sjukanmälan. Kommer du inte till jobbet idag? Nej, tyvärr inte. Vad är det med dig? Jag mår väldigt dåligt idag. Vad har du exakt? Jag har feber och stark huvudvärk. Sen när har du det? Sedan igår kväll. Har det blivit värre? Ja, i morse var det värre. Har du också host eller halsson? Ja, halsen gör ont och jag är svag. Har du också snuva? Ja, min näsa är helt täppt. Låter som en förkylning eller influensa. Ja, jag är helt trött och yr. Kunde du sova? Nej, jag sov knappt. Att jobba idag är ingen bra idé. Det tycker jag också. Din kropp behöver vila. Ja, jag stannar i sängen idag. Har du ätit eller druckit något? Bara te och lite soppa. Det är bra. Jag är inte hungrig. Har du redan varit hos läkaren? Inte än, men jag går senare. Vill du ha ett läkarintyg? Ja, för idag och imorgon. Ska jag säga till chefen? Ja, tack. Det vore toppen. Jag säger att du är sjuk. Tack så mycket. Behöver vi något från dig idag? Nej, jag orkar inget idag. Arbetet kan vänta. Det lugnar mig. Krya på dig och vila ordentligt. Det ska jag. Drick mycket och sov mycket. Ja, det försöker jag. God bättring, vi hörs. Tack, vi hörs. Svenskt samtal, ringa pappa. Hej Lina, det är din pappa. Hej pappa, kul att höra av dig. Jag ville fråga hur du mår. Jag mår bra, och du? Jag mår också bra, tack. Vad gör du hemma nu? Jag pratade just med mamma. Hälsa henne från mig. Det gör jag. Hur mår mamma då? Hon mår bra. Hon är bara lite trött. Och vad gör farmor? Farmor vilar mycket. Det är bra för henne. Har du jobbat mycket den här veckan? Ja, jag hade många möten. Tänker du också på pauser? Ja, jag försöker. Det är viktigt, mitt barn. Ja, det vet jag. Kommer du och hälsar på snart? Kanske nästa helg. Det skulle göra oss glada. Då ses vi som familj. Precis, det är fint. Tack för att du ringde pappa. Alltid gärna. Hälsa alla från mig. Det gör jag, vi hörs snart. Vi ses snart. Svenskt samtal, beställa mat. God kväll, vad vill du beställa? God kväll! Jag vill gärna beställa mat. Gärna, för hur många personer? För en person. Vill du ha leverans eller hämta? Leverans, tack. Vad vill du ha? Jag vill ha en pizza margarita. Vilken storlek? En stor, tack. Vill du ha extra ost? Nej, utan extra ost. Har du allergier? Ja, jag tål inte mjölk. Ska vi använda laktosfri ost då? Ja, precis. Vill du ha något mer? Ja, en blandad sallad, tack. Med vilken dressing? Yoghurtdressing, tack. Tyvärr innehåller den mjölk. Då tar jag vinäger och olja. Mycket bra. Hur lång tid tar leveransen? Cirka 30 minuter. Perfekt, tack. Hur vill du betala? Med kort, tack. Klart, vi ses snart. Tack så mycket. Svenskt samtal, vem vill träffas? Har du lust att göra något idag? Kanske, vad tänker du på? Jag är i stan nu och har slutat jobbet. Det låter bra. Ska vi ses en stund? Vad menar du? Kanske i parken eller på ett café? Parken vore bra. Har du något planerat idag? Nej, jag är hemma hela dagen. Då passar det perfekt. Vilken tid vill du ses? Om ungefär en timme. Det hinner jag! Toppen. Vilken ingång till parken? Vid den stora porten vid busshållplatsen. Okej, den känner jag. Ska jag ta med något? Kanske något att dricka. Inga problem, det fixar jag. Toppen, tack. Jag ser fram emot det. Jag också. Då ses vi snart. Ses snart. Svenskt samtal. Avboka tid hos kommunen.
God dag, du talar med kommunens service center. God dag, jag har en fråga om min tid. Vad gäller det exakt? Jag vill avboka mitt besök. För vilket datum är bokningen? Imorgon klockan 10. Har du ett bokningsnummer? Ja, ett ögonblick tack. Ja, jag väntar. Numret är 3579. Tack, jag har hittat din bokning. Tyvärr är jag sjuk och kan inte komma. Det var tråkigt att höra. Kan jag omboka min tid? Ja, det är inget problem. När finns nästa lediga tid? Nästa vecka på tisdag klockan 9 på förmiddagen. Det passar bra. Ska jag boka tiden åt dig nu? Ja, gärna. Den nya tiden är sparad. Får jag en bekräftelse? Ja, via e-post. Perfekt, tack så mycket. Ingen orsak. Hej då! Hej då. Svenskt samtal. Paketbud ringer. God dag, det är budet. God dag, det är Lina. Jag har ett paket till dig. Bra, jag väntar på det. Jag står nu utanför huset. Är du redan nere? Ja, men ingen öppnar dörren. Åh, jag är hemma. Namnet står tyvärr inte på ringklockan. Det förklarar det. Kan du komma ner en stund? Ja, jag tar snabbt på mig skor. Paketet är ganska tungt. Då kommer jag ner själv. Har du legitimation med dig? Ja, den har jag. Perfekt. Från vem är paketet? Det är en leverans från en webbutik. Det beställde jag. Jag behöver snart din signatur. Inga problem. Då ger jag dig paketet nere. Toppen, jag är där om 1 minut. Okej, jag väntar. Svenskt samtal, fel nummer. Hej, pratar jag med Anna? Nej, det är Lina. Förlåt, då slog jag fel nummer. Ingen fara, det händer lätt. Är det inte Anna Nilssons nummer? Nej, numret är mitt. Då har jag sparat fel nummer. Ja, så kan det vara. Förlåt för störningen. Ingen fara. Får jag fråga vem jag nått? Jag heter Lina. Trevligt, Lina, även om det var ett misstag. Ja, inga problem. Jag söker egentligen en tid idag. Då har du tyvärr ringt fel. Okej, tack för infon. Ingen fara. Ha en fortsatt bra dag. Tack detsamma. Hej då. Hej då! Svenskt samtal, kort samtal i mataffären. Hej Lina, jag är i mataffären nu. Bra, tur att jag fick tag på dig. Behöver du något mer? Ja, kan du köpa mjölk åt mig? Vanlig mjölk eller havremjölk? Havremjölk, tack. 1 eller 2 paket? Helst 2. Okej. Finns de i kylen? Ja, precis bredvid vanlig mjölk. Perfekt. Något mer? Såg du bröd? Ja, här finns färskt fullkornsbröd. Det låter bra. Ta 1. Skivat eller helt? Skiva, tack. Okej. Vill du ha något sött också? Kanske senare, jag frågar dig snart. Ta gärna smör också. Smör eller margarin? Smör. Saltat eller osaltat? Osaltat. Vill du ha frukt med? Ja, kanske äpplen. Hur många äpplen ska jag ta? 4 stycken räcker. Gröna eller röda? Röda, tack. Allt klart. Har du sett ägg också? Ja, de finns i nästa gång. Ta då 6 ägg, tack. Det gör jag. Är kassorna fulla? Ja, det är ganska fullt här. Skynda dig inte. Jag ställer mig snart i kön. Behöver du kontanter eller kort? Kort funkar här. Bra. Jag är hemma om cirka 20 minuter. Perfekt, tack. Inga problem. Kör försiktigt. Det gör jag. Vi ses snart. Vi ses snart. Svenskt samtal, beställa taxi. Taxicentralen, vart vill du åka? God kväll, jag behöver en taxi. Tack. Var är du nu? Jag är hemma och vill bli hämtad. Inga problem, ge mig adressen. Jag bor nära stationen. Okej, jag noterar. Kan du säga hur lång tid det tar? Det ska inte ta lång tid. Bra, jag har bråttom. Vill du åka direkt eller senare? Helst så snart som möjligt.
Åker du ensam eller med någon? Jag åker ensam. Hej Lina, jag ville höra din röst. Åh, det är snällt. Jag tänker mycket på dig nu. Verkligen. Ja, hela dagen. Det gör mig glad. Vad gör du hemma nu? Jag sitter i soffan och dricker te. Det låter mysigt. Ja, det är lugnt här. Jag önskar att jag var hos dig. Det vore fint. Då kunde vi dricka te ihop. Eller bara prata. Min dag var lång men nu mår jag bättre. På grund av samtalet. Ja, tack vare dig. Du är gullig. Jag menar det. Det hör jag gärna. Tänkte du på mig idag? Ja, flera gånger. Även i morse? Ja, direkt när jag vaknade. Det gläder mig. Jag log då. Nu ler jag också. Vad har du gjort idag? Jag har jobbat mycket. Var det stressigt? Ja, lite. Då är samtalet bra för dig. Väldigt bra. Det gör mig glad. Din röst lugnar mig. Dina ord också. Hör jag musik i bakgrunden? Ja, tyst musik. Vilken musik lyssnar du på? Något lugnt för avkoppling. Det passar stunden. Ja, det gör det. När ses vi igen? Det ville jag också fråga. Helst så snart som möjligt. Kanske imorgon kväll? Ja, det låter perfekt. Hos mig eller hos dig? Gärna hos dig. Då lagar jag något. Det är ju snällt. Jag ser redan fram emot det. Jag också mycket. Tack för samtalet. Tack för att du har tid. Sov gott senare. Du med. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Har du bagage med dig? Ja, en resväska och en väska. Bra att veta. Kan jag betala med kort i taxin? Ja, det går bra. Toppen. Föraren ringer strax före hämtning. Perfekt, tack så mycket. Ingen orsak, taxin är på väg. Tack, vi ses snart. Svenskt samtal, kärleksfullt samtal. Hej Lina, jag ville höra din röst. Åh, det är fint. Jag tänker mycket på dig nu. Verkligen. Ja, hela dagen. Det gör mig glad. Vad gör du hemma nu? Jag är i köket och vill laga lite mat. Låter bra. Ja, men jag sköt upp det lite. Jag önskar att jag var hos dig. Det vore fint. Då kunde vi dricka kaffe ihop. Eller bara prata. Min dag var lång, men nu är allt bättre. Tack vare samtalet. Ja, tack vare dig. Du är söt. Jag menar det verkligen. Det hör jag gärna. Har du tänkt på mig idag? Ja, flera gånger. På morgonen också. Ja, direkt efter jag vaknade. Det gläder mig mycket. Jag log då. Nu ler jag också. Vad har du gjort idag? Jag har jobbat mycket. Var det stressigt? Ja, lite. Då är samtalet bra för dig. Till och med väldigt bra. Jag är glad. Din röst gör mig lugn. Dina ord också. Hör du musik i bakgrunden? Ja, lugn musik. Vilken musik lyssnar du på? Något lugnt för att slappna av. Det passar för stunden. Ja, det stämmer. När ses vi igen? Det ville jag också fråga dig. Helst så snart som möjligt. Kanske imorgon kväll? Ja, det låter perfekt. Hos mig eller hos dig? Gärna hos dig. Då lagar jag något. Det är snällt av dig. Jag ser redan fram emot det. Jag också. Mycket. Tack för samtalet. Tack för att du har tid för mig. Sov gott senare. Du med. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon.